Tack för det. Ja, Eif, han är det gå han kan det. Segway till nästa ön här och ta oss om sheep och fiskeskip. Det som är ner av oss 115 snackar om till så stol till steinronden eller fossilbrännjärn i förrjun. Talan är om den av oss 115 reforming or phasing out governmental support for fossil fuels. Hva for stolar har vi til fossilbrännare i förrjun? Och så gröna kan jag sen driva hur det är ärastana i Danmark och norra och standard och vad kan det förja göra. Fiskeflåten förjun och göld. Fiskeflåten är undantaget brännjärn öl jalten. Alltså det vill säga öll under vinna och privat skulle jalta ett jalt som nu är 1 krona kilo eller 1 krona liter medan fiskvinnas där rundan. De har spela på akkurat det rugaste på undan men tills det. Öll under runt där att det jalta medan det manglar för fiskvinna. Det är så kallt det så kan mäta som en gammal stol till fossilbrännjärn. Så jag prövar kanna kvar det är London och Lommakon och i norra till dömes. Jag hade så infört ett CO2-jalt av fiskeflåtan i 2040 som är 30 kronor och 16 norska kronor per liter. Men så som det är i norra så har de fått kompensation till som är i fiskeflåtan till att få 500 miljoner innatter. Och det är hacka från 255 miljoner. Det skulle vara en sån ny trapping från 230 ner till 0 i 2025, men det är faktiskt inte ska vara inte en upptrapping. Så är första sen det kurs vad det så det verkliga jaltet att dem. Och här är så finns det allt nödjaste men med jalt per liter är omkring 1 krona 45 norskar upp till 2 kronor. Det så står det här på. Att annat det var kompenserar. Och hade så CO2-jaltet till norrmannen. Vi så det till Östlandet så är det just hackan också näkt så står det 2025. 25 är det så omkring 21 kronor utländska som är svårt 1 krona per liter. CO2-jaltet till dem. Och hvis man så för åter från 2020 och framåt så är det inte stått upp efter vi har få mer jalt av fiskvinna och i Östland. Det så såg det efter Danmark och här är så CO2-jalt till fiskvinna från 2025. Och upphatten ligger 2 kronor och 60 per liter lika som allt andra vinner du. Men här har det så en kompensation på omkring 30%. Och i 2025 som så stivis ska brötas ner till 0 och i 2030. Så spänning om det enda lika som. Nej, 2030 om det enda som i norra. Men omkring 1 krona det är det faktiskt bäge i Östlandet och Danmark och lyssna mer i norra ganska. Och här har det så i Danmark är det möjliga storskipaner till grön omställning. Så prøver jeg hitja sint hva oljeløsland i Førjøen, og her for da Sjåkoven, der har vi sånne grafer og heimasen til seg. Oljeløsland samlet til det gode og til først fiskeskip er så det blåa her. Så det er omkring 45.000 liter av olje. Og hvis du sier 1 krona per liter, så er det vel 45 miljoner. Vi möjligen eika CO2-avtjaldet till fiskeflåtan. Så kommer man så spurt, heter så vara ända när insett mangla mink om oljelustna. Månad heter det, hvis du skulle betalt 1 krona i eika så är det ganska vunnit det av lättare mat, bättre mat att ge det på. Hvis du så hittar efter vad det är för slöa kipon, bort kipabalkar, så är grafen till venstre till så bort av procent oljelustna som de forskjellige. Og uppesjåar och flaggatrollar det är omkring 30% och hemmaflåten är så 70% och hemmaflåten är 30%. Så är styrka. För uppesjåar och flaggatrollar är inte tropligt att jalta. Det är Stefan som alla det. Men för hemmaflåten så mest effekt vid införa nya skipar som Eifin säger i Janne att du borde minka om flåtan så är det att du fäxt helt rädd att bara att öka avgälden men så borde du eisne minka om flåtan så är det så att du fäxt en bättre omsättning av akkurat tillfång.
Og du borde fære fra fisketiderskipene, og det har vi sagt så ofte, du borde fære til andre kvoteskipene, til fisketiderskipene at lukten vi et frutt fiskeri, som gjør at du har alt for nek skip til alt å få fiskar, som bare en økonomisk og en livsfrilig katastrofe og så er det en omkvarvslig katastrofe. Så kan man si en ny støver. Vi kunne valgt av alt fyllt Grannalanden og innføre samme gjald til fiskeflåten som et undervinna. Altså det som 1 krone kilo i det. Og så det der uttrykket som heter carbon leakage. Det betyr bare om skip nå færre bare det stedende bunkra, stedet for bunkra førjen. Men ta nå et underland her og så med skipene så vidt et las og alle så får ikke løses. Så kan man sagt, det så en vinnende vever i førjen at her var ikke avkjølt og olje. Så det utlendinger kommer til førjer og bunkra. Så det spørsmålet, men vil man ha det som man vinner ved at faktisk utnytte skipene, så er det vidt det eneste som ikke har noe avkjølt, som bor i olje fast i førjer. Dette kan vi for en stivelse ombrøyting til grønne orske, til at du skal betale for CO2, eller oljen er for noe brøytet under etfer. Og det vi at det ikke skal helst ikke en skipen, samme skipen til alle flåten, det var noe mer ment som at for hjemmeflåten skal du gjøre andre ting enn bære og ikke om avkjalt. Parster av flåten kan kjelta, så jeg prøver å kanna, som var en grein, at hukte det rakstra i avkasten til imenskån vidden under fargen. Og alle vinnegreiner har omkring 6% rakstra i avkast, medan særlig oppekjøret flåten har 25% i avkast. Så han kan kjelta, altså ikke mer for sånne olje. Det er ikke så han får av heisen hvis du innfører det her. Heimaflåten får ganske troplare ved at kjelta det. Faktisk så var det en sånn fragræring fra 2014 som vi var vidt til sammen med noen lånleidninger at kanna hva det har mest effekt at gjøre vi heimaflåten til dømes, og det var lukket som det ikke at bære. Men det avgjørt hatching ikke det som hjelper heimaflåten mest, det en omlegging til en skipen, så du har minne flåten, færre skip. Det var ja. Yes. Takk for det. Ja, takk for det. Det spørninger til Hans? Ja, det var i innkraften her. 12% flaggatrollare. Men det ikke bare hvor lenge det er snitt at du dreier etter oppkjøret fiske, så det nok mer tons, ja, og du bruker mer orske til å fiske.